Konstigt. Varför skulle ett läppstift ligga i min trädgård? Åh, nej. Tjena, snygging! Puta med läpparna, Pussboy! Nej, låt bli! Du får inte! Hallå! En grann! Slavorg! Vad gör du med den där stenen, Reinar? Goddag, Edmund Rosenkaxhjärna. Reinar använder liten sten för att krossa stor sten. Kan en kaka krossa sten? Nej, bara en sten kan krossa en sten. Men jösses, där har vi det ju! Pizzabit kan krossa sten! En pojke, inte en pizza, sten! Halt upp, ät en kringla, krossa sten! Måste Reinar banka vett i din tomma äggskall som du kallar skalle! Reinar! Tack för att du är en så oväntad inspirationskälla! Jag är en äggskalle och det är du! Reinar längtar efter ett enkelt liv utan äggskalle. Det är en bra plan! Kanske kan en demonstration vara upplysande. Ed, lyssna noga nu. Du får inte äta den här jorden. Vilken idiot! Jag tyckte du sa åt honom hela... Det är tre bitar, okej, tjejer? Jag hoppas du är säker på det här, annars är det kött. Men vad snackar du om med? Han fixar det, Marie! Ed, du grejare! Du är en mosare och då menar jag... Det är sant poet! Jösses, de är riktigt läppiga! Medan jag skrev små lappar åt er i er boudoir. Det är mörkt! Ja, visst! Då kunde du inte motstå gamla Eddys själv, men det kan jag förstå, för jag har faktiskt för mycket för mig själv. Du är Eddie, tjejmagneten bland tjejerna. Vi är dem då. Kolla in det här, grabbar. Okej, snygging, nu är det pussar. Du får inte pussa med dubbel D. Det kan inte vara sant. De har vänt runt på tekniken, Eddie. De använder omvänd psykologi. Pills.